Hej, varmt välkomna till dagens seminarium. Idag kommer vi lansera försäkringsbolaget IFS bilbrottsbarometer för 2021. Det här är ett webbinarium. Ni har möjlighet att ställa frågor i chatten. Vi kommer svara på dem i slutet. Vi kommer helt enkelt dra igång ganska hastigt. Sofia Erkelsten heter jag. Jag arbetar på Halvarsson och Halvarsson och har glädjen att moderera detta idag. Vi kommer börja med att släppa in Patrik Andersson som är IFS bilbrottsexpert. Det är ju en fantastisk titel. Det är väldigt tråkigt att den behövs. Men jag tänker att du kommer förklara vem du är och möjligen vad du arbetar med. Och sen så ska du få berätta om den här rapporten som vi lanserar idag. Varsågod Patrik. Tack så mycket. Tack. Ja, det är tråkigt att behöva vara expert i bilbrott, men det är så att det ser ut i alla fall. Och jag har jobbat med utredning av bilbrottslighet i snart 8-10 år. Är polis i grunden och efter 25 år så slutar jag och börjar i försäkringsbranschen 2015. Så jag är inne på mitt sjätte år här och utreder försäkringsärende i motorförsäkring och även sysslar med förebyggande arbete gentemot bilbrottslighet. Toppen, varmt tack för den presentationen. Då vet vi att du står genuint rotad i sakfrågan. Det jag skulle vilja be dig om nu det är att presentera vad ni har kommit fram till i rapporten. Varsågod. Ja, tack. Bilbrottsbarometern har vi, ser vi som ett verktyg till att följa utvecklingen från i år 2021. Vi har inhämtat fakta och statistik från olika håll och kanter när vi sammanställde den här barometern. Och som sagt, ett verktyg att ha med oss in i framtiden för att bevaka bilbrottsligheten och hur utvecklingen kommer att se ut i Sverige framöver. Och det är bara att erkänna att de senaste 10 åren så har bilbrottsligheten utvecklats inom våra gränser. Två huvudkategorier som vi kommer att fokusera på idag, det är bilstölder och bildelsstölder. Och då kommer man per automatik in på internationella brottsnätverk. Och IBN som de kallas. Och hur de opererar i vårt land. Och med anledning av att de är här så pass permanent som de är så ökar det vår otrygghet och det hotar rättssäkerheten och kostar skattebetalarna stora belopp varje år. Och det visar, rapporten här visar ju även på bilstölderna och bildelsstölderna. Har blivit mer sofistikerade, högteknologiska och organiserade tack vare kompetensen hos de här utländska stöldligorna, IBN. Efter att vi har sammanställt statistik, trender och försökt förstå den här brottsligheten så har vi i slutändan presenterat ett antal förslag på åtgärder som kan bidra och minska bilbrottsligheten och motverka IBNs närvaro i landet på både kort och lång sikt. Om vi börjar med att försöka beskriva problemets omfattning så ser ni i presentationen lite siffror på hur många bil- och bildelsstölder som har begåtts under 2020. Och kostnaden för försäkringsbranschen.
Jag vill nämna, för att ha ett exempel i nutid, att de senaste 10 dagarna har det i snitt stulits en bil om dagen av IBN till ett värde av 5-6 miljoner sammanlagt under de här 10 dagarna. Och det är då både premiumbilar, de finaste modellerna, fast även vanliga normalbilar som du och jag kör. IBN, de utvecklar hela tiden sin verksamhet och vi har ingen anledning att tro att det här ska bli så att säga en stopp på den här brottsligheten. Det är en minimal risk de löper för att åka fast. Avkastningen på de här brotten ger rent för mycket pengar för att de ska ge upp. Tack vare detta kommer vi på sikt, om vi tittar lite framåt, vi kommer att få problem med parallella verksamheter i bilbranschen. Om vi kategoriserar dem till den vita och den svarta sidan, kommer den svarta innebära handel med stulna bilar och bildelar. Men det tar även med sig otillåten påverkan på verkstadstjänster, besiktning och till och med i återförsäljarleden. Är det här då det här normaltillståndet som vi vill ha och önskar? Eller ska vi göra någonting åt det? På sikt kommer även IBN att integreras i den svenska kriminella världen. Fler svenska kriminella kommer att ta upp den här verksamheten och integreras i bilbrottsligheten än vad som är fallet idag. Det är tyvärr den utvecklingen vi ser. Vi kan som exempel nämna katalysatorstölder som vi kommer in på lite senare, som började med utländska stöldligor. De reste till Sverige, plockade katalysatorer från bilar och transporterade ut ur landet. Idag så är det inte ovanligt att det är svenska kriminella nätverk som begår de här stölderna för att tjäna pengar. Det är en typ av integration. Som nämnt så är det ju rätt så riskfritt för nätverken att begå brott i Sverige. Vi har ju tagit fram statistik på att det är knappt 6% av bilstölderna och under 1% av bildelstölderna där åtal väcks och de här brotten kan personuppklaras. Vi går vidare till varför Sverige är ett så populärt land för de här nätverken, de utländska ligorna. Dels så har vi en resursfråga, både inom tullmyndigheten och polismyndigheten. Där det är allmänt känt att den här typen av brott prioriteras ner. Det är mängdbrott. Och resurserna finns helt enkelt inte till att utreda och lägga tid på det. Bilbrottslighet. Förutom resursfrågan så är det geografiska läget. Om man jämför till exempel med Norge som har 10 gånger färre bilstölder per år än vad Sverige har. Så klart att det geografiska läget spelar viss roll. Visst gör det. Det är fler gränsövergångar att passera. Större risk att fastna. Förutom att polisen saknar resurser så gör även tullen det. 1 juli kommer de att få
utökade befogenheter att lagstiftningen ger dem tillåtelse att kontrollera utgående gods på landet. Men tullen inser att det saknar de resurser till, så det kommer inte att genomföras i praktiken. Tyvärr är det så det ser ut. Polisen som då skulle kunna göra de här kontrollerna vid utresor, de har ju inte befogenheten egentligen att göra stickprovskontroller och husrannsakningar i bilar utan skälig misstanke. Så att polisen har helt enkelt dels inte resurser men dels inte befogenhet. Och vi återkommer hela tiden till det här med resurser. Det är liksom som en röd tråd i hela den här verksamheten från myndigheternas sida att de saknar resurser för att utreda den här typen av brott. Samtidigt så i en proffsig och kvalitetssäkrad verksamhet som polis och tull ändå är, så ska det ena brottet inte utesluta utredning av det andra, kan man tycka. Det är viktigt för att polisen ska behålla sin trovärdighet och kvalitet att de tilldelas de resurserna som möjliggör ett aktivt arbete mot de här olika typerna av brotten där bilbrottslighet ingår. När vi pratar trender så trenden sedan 10 år tillbaka har varit att bilbrottsligheten, bilstölder och bildelsstölder kommer att fortsätta. Den är här i landet mer eller mindre permanent. Och det i sig är ju ingen trend. Ett bra exempel på en trend, det kan ju vara de här katalysatorstölderna. Som har ökat dramatiskt då sedan 2 år tillbaka. Procentsatsen är ju hiskligt stor, men det var ju för att det var nära på noll 2018-19 för att sedan öka lavinartat. En annan trend kan ju vara hur IBN tillgriper bilar. Tidigare var det inte ovanligt att man kopplade upp sig mot bilen som man skulle stjäla och programmera in en nyckel. Idag är det lite lättare, snabbare, smartare verktyg de använder och utnyttjar bilens egna nyckelsignaler och keyless-systemets svagheter. Och vi ser mer och mer relästölder som det kallas. Vilka signaler vill vi skicka ut från myndighetshåll, från försäkringsbranschen, från bilbranschen? Och vilka signaler skickar vi ut idag? Vill vi uppfattas som okunniga, resursfattiga och att vi inte bryr oss? Det tror jag inte, utan här gäller det att vi greppar tag i den här situationen och hjälps åt för att komma till rätta med det här problemet som bilbrottsligheten har blivit idag. Det enda det gagnar om vi inte gör någonting, det är den organiserade brottsligheten som skor sig ännu mer. Och att där vi är med och bidrar till deras finansiering om vi inte sätter ner foten idag. Vi har lagt fram lite ett åtgärdspaket som man snabbt och lätt kunde genomföra. Lite skämt, lite allvar.
En av punkterna, om vi börjar överst, det är att höja bilbrottens prioritet. Det är inget mängdbrott idag, utan det är högsta del en sofistikerad, organiserad och genomtänkt verksamhet som finansierar kriminella nätverk. Satsa resurser på utresekontroller. En annan punkt som inte har nämnt är störsändare eller jammer som är olagligt att inneha. Förslag är att leta mer aktivt efter dessa. Ändra i lagstiftningen lite grann kanske. Vad vet jag. Men det är, gör det svårare för de kriminella att använda sig av störsändaren. Och det förstör så mycket av den verksamheten, den normala legala verksamheten ute i samhället idag. Gör det enklare att påvisa organiserad brottslighet. Inom andra brottskategorier, våldsbrott, penningbrott, så ser vi en större samverkan mellan myndigheter för att komma till rätta med den typen av brottslighet. Vi vill även se det, den här typen av samverkan gentemot bilbrottslighet. I gengäld kommer åklagare och rättssystemet ha lättare att påvisa den organiserade brottsligheten. Och det viktigaste i mitt tycke, eller ja, det får vi säga, det är att skapa en permanent nationell bilbrottsgrupp hos polisen med kompetens att utreda de här brotten, känna till nätverken, veta hur de agerar och producera fler utredningar som leder till att höja personuppklaringsprocenten. Varmt tack. Det var en gedigen genomgång av rapporten. Jag tänkte ändå fråga dig. Du är expert i de här frågorna. Var det någonting du blev förvånad över när du såg det sammanställt på det här sättet? Eller är du luttrad? Jag är luttrad. Du är luttrad. Det är ett bra ord faktiskt. Mm. Just i detta. Det är... Jag har jobbat med detta sedan 2012-2013, den här typen av bilbrott, och det är man har stöter på motgångar. Men som tur är stöter man även på eldsjälar som precis som jag, som brinner för detta och liksom är väldigt motiverade till utredande. Men då tolkar jag dig som att du ändå är svagt positiv för framtiden. Absolut, absolut. Absolut. Om vi får de resurserna som krävs för det här problemet. Ja, men utmärkt. Då gör vi så här, vi tackar dig just nu. Och sen så kommer vi, du oerhört diskret och kliva lite åt sidan. Och så ska vi släppa in resten av panelen. Och ni som har loggat på lite sent, ni är alltså på lanseringen av denna bilbrottsbarometer som lanseras med IF. Och vi har precis gått igenom den. Är det så att ni har frågor så får ni väldigt gärna skriva dem i chatten. Jag påminner igen, det är toppen om ni skriver vem ni är. Det är också trevligt och gör panelen glad, eller hur? Om det är någon särskild i panelen som ni tänker att passar extra bra att svara på frågan. Annars kommer jag att chansa, så är det. Här har vi då en oerhört kunnig och bra panel som kommer hjälpa oss och veta lite mer om detta. Vi har Inga-Lill Fransson som är från NOA, som är polisens nationella operativa avdelning. Ni är lite experter, hela gänget faktiskt. Vi har kriminalinspektör, jag hoppas jag säger det, jajamän, Monica Kryger från Gränspolisen som kommer förklara hur det funkar och allt så. Och sen så har vi Mats Galvenius som är vd för Larmtjänst. Varmt välkomna.
Hörrni, ni har ju fått den här lansering, ni har fått den lite innan den här rapporten, och då undrar jag hur, ja, har ni några inledande, inga lill fippla med sin, så att jag, nej. Vill du? Jag fixar. Ja, det är fixat. Klart att det är utmärkt. Men vill du börja, Inga-Lill? Vad tänkte du när du läste den här rapporten eller barometern? Jo, nej, men det är väl bra att få en helhetssyn, så att säga. På polisens sida så, vad jag noterar så är det så att försäkringsbranschen, de kallar ju allting för bilbrott, men vi tittar ju på lite olika saker, så att säga. Vi kanske tittar på helbilstölder en sak, och vi tittar på katalysatorstölder en sak, och sen även också på bildelar då, företrädesvis då från BMW, så att säga, eftersom vi har en lång historik där. Så vi delar ju upp lite grann, så vi tar ju liksom inte hela klumpsumman, allt för alla, så att säga. Och de jobbar ju lite olika beroende på vilken bransch de är nu, så att säga, våra klienter också. Och det är en jättestor skillnad då gentemot vad de internationella brottsnätverken. Och det kanske man ska förklara med att det är personer som är boende utomlandet som åker enkom in i Sverige för att begå brott under en viss tid. Och sen lämnar man landet igen. Det är alltså internationella brottsnätverk som vi ser det. Någon slags brottsturism. Ja, det kan man säga. De är olika specialiserade. Eller på inte olika turism, saker. Det är jobb kanske. Det är jobb. Ja, de tjänar mycket pengar, så att det är lukrativt för dem, så att säga. Då. Och sen har vi då seriebrott som vi också tittar på från vår sida. Då. Och där är bland annat, som vi ser det, katalysatorer. Det är ett seriebrott idag, har det blivit. Var det någonting som du blev... Men, ni är väl luttrade allihopa, men var det någonting som du tänkte att det här blev du förvånad över, eller när man ser den här sammanställningen? Jag förstår att ni räknar olika. Nej, jag får nog hålla med Patrik där, att man tyvärr så har man blivit luttrad. Så är det, tyvärr. Ja, jag tänker att i nästa varv så ska vi prata om åtgärderna, så då kanske vi kan vara lite mer konstruktiva. Precis. Vi gör så. Monica, varsågod. Vad tänkte du när du läste den här? Nu blev det fart på kontrollrummet, och det betyder att den måste... Ja, du sätter på den. Ja, vi gör det tillsammans. Det är så här vi jobbar i grupp. Nu är det så klart. Nu kanske hörs. Jo, men det är alltid bra att se det från ett annat håll, så att säga. Försäkringsbranschen förstås ser det här som pengar, och vi kanske ser det mer som brottsoffer många gånger och brott att försöka lösa. Och lite beroende på vad det är för typ av brott, så vet vi att det ligger olika personer bakom de här brotten, och det är de vi försöker kartlägga. Så för oss är det väldigt viktigt att särskilja på vad det är för typ av brott som begås, för att faktiskt komma närmare och gripa några som har gjort det. Men jag tycker åtgärderna på slutet var väldigt bra sammanställt. Ja, men så spännande. Vi ser det som en cliffhanger, för vi ska släppa in Mats också. Jag tycker också det var jättebra att göra en sån här sammanställning. Det är första gången jag ser det på det här sättet. Det tycker jag är jättebra. Sen var det som kanske inte förvånande, men det som var bra att se, det var också hur mycket värre Sverige är drabbat än våra grannländer. Det tror jag något vi kommer att kunna använda väldigt mycket för att påvisa för våra politiker och behovet av att prioritera den här brottsligheten. Och sen åtgärderna, de har vi pratat om, där är jag luttrad kan jag säga, de har vi pratat om i lång tid från branschens sida. Men det är jättebra att sammanställa dem en gång till, absolut. Men vi vänder håll med åtgärderna då. De som föreslås, är det någonting som du särskilt tycker är bra? Eller som du särskilt tänker... Varför har det inte hänt innan? Och är det något du vill skicka med till politiken? Ja, för det första, det här med utförselkontroller, det har vi ju diskuterat, som jag sa. Jag har pratat om det i 12 år sedan jag började här på Larmtjänst. Och nu har vi ju äntligen fått en lagstiftning som är fullständig halvmesyr. För man försöker knö in tullen vid sidan om i lagstiftning, ger dem en möjlighet att visserligen stoppa stöldgods som man råkar hitta. Men man får inte liksom leta efter stöldgods. Och det är en himla skillnad. Vi skulle vilja att man kriminaliserade utförseln av stöldgods som en smugglingsbrott. Då öppnas hela verktygslådan med en gång. Och då skulle tullen kunna göra utförselkontroller inriktade på stöldgods. Det får man inte idag. Och precis som Patrik sa, det finns idag ingen myndighet som enskilt får kontrollera gods på väg ut ur landet. Det är helt absurt. Där måste det till en ändring. Som av en händelse så står gränspolisen precis bredvid. Vad säger du om det och lite om åtgärderna också? För att det är ju uppenbarligen någonting som skaver här. Och vi såg ju
trenderna och vi såg de här graferna och att Sverige sticker ut. Vad händer? Ja, men det är precis som man säger. Man har lyssnat lite grann på att vi måste göra någonting med utförseln. Och så gör man det lite halvhjärtat och man ger inte dem egentligen något utökat uppdrag att faktiskt titta också på utgående trafik. Och det här gäller ju inte bara bildelar eller helbilstölder som går ut, utan det är ju gods som ni har räknat ut 1,5 miljarder upp till 2 miljarder av gods som faktiskt förs ut i landet. Ja, det är ju bättre än inget, men det är ju verkligen inte tillräckligt. Men hur frustrerande är det för er som arbetar med frågan dagligdags och inte har de verktyg som ni behöver? Ja, det hade man haft full resurs nere vid våra gränser så hade det här varit ett mycket mer påtagligt problem. Idag så står vi precis som sades också inledningsvis, det är resursfråga dessutom, inte bara en befogenhet utan det är både och. Där är kanske frustrationen än värre än befogenheten, för vi hittar många gånger vägar att ändå göra kontroller. Vi hittar våra misstankar så att vi kommer upp i den här skälen misstänkta som behövs, eller så kanske vi jobbar tillsammans med tull eller kust när vi vet. Men det gäller ju att få till de kontrollerna också. Och på vilket sätt kommer NOA in i detta då, tänker vi? Och är det någon av de här åtgärderna som du tycker är särskilt rimlig eller bra? Jag kan inte göra annat än hålla med både Mats och Monica när det gäller den här med gränsbiten här och utförsellet av gods. Men man måste samtidigt ha i åtanke att det här är ju väldigt välorganiserade ligor som ligger bakom det här. Och det är pengarna som styr. Det är lukrativt. Det spelar ingen roll om det är katalysatorerna. För de är ju väldigt lukrativa idag så att säga, med tanke på metallen. Då. Oftast är det ju rhodium då då, som figurerar. Och det är ju väldigt högt pris på det idag. När vi tar bildelar så att säga, från Mersa, Audi, BMW etc. så är ju det också en jättestor marknad på andra sidan sjön så att säga. Va? Så att det är mycket pengar. Det gör ju också att de har ju en väldigt god logistik har man idag som man inte hade tidigare. Och det kan vi ju bara titta på helbilstölderna nu med relässtölder. Det är självfallet att man kör en bil över gränsen som man gjorde tidigare, sätter på falska skyltar. Idag kör man upp det på en trailer och sen kör man ut en 2-3 bilar åt gången och så är den borta. Så att säga. Och försöka fånga dem är inte det lättaste heller, för att det går ju snabbt de här brotten. Jag menar, det vet ju alla, en ratt tar man ju på 2-3 minuter. En katalysator under en minut om de har tur så att säga. Va? Så att det är stora krafter, mycket pengar. Och så att vi borde kunna lägga lite mer resurser för att försöka komma åt det här. För att det är ju så också att det vet vi ju att det sitter ju någon med stora fickor någonstans. Och de här pengarna gör det ju oftast annan brottslighet också. Så att säga. Det kan ju då narkotikabrott, människosmuggling etc. Så att säga. Så att det här är ju en del i kedjan. Är det. Så vi slåss mot stora makter. Jag lyckades ju ändå landa första inledande här i att man var svagt positiv till framtiden. Det känns inte riktigt så nu, men ni, kanske. Oh. Jo, bra. Tycker jag väl. Eller? Har vi gett upp? Nej, det tycker jag inte. Nej, det tror jag inte heller faktiskt. Nej, det tror jag inte. Nej, men vi har ju lite samverkansgrupper. Vi har samverkar med tull och kusten så att säga. Och vi samverkar även med försäkringsbolagen. IF samverkar vi mycket med. Länsförsäkringar, Toyota, BMW etc. Så vi har ju så att säga där vi försöker tillsammans med gemensamma krafter komma på brottsförebyggande åtgärder för att på något sätt kunna minska brottsligheten och göra det svårare för dem. Ja, men det där var en utmärkt framåtsyftande och det var en perfekt möjlighet att vi ska, nu tittar jag på kontrollrummet där, vi ska försöka få med oss våra politiker. Vi har Louise Meijer, det har vi inte. Vi har absolut inte det. Nej. Vi har lite utmaningar med tekniken och jag ska också säga det att vi har full förståelse för att det kan vara viss stök. Ni som ser det här inspelat förstår att det spelas in den 22, alltså dagen efter omröstningen där regeringen föll. Så att, går det så går det. Då kan ni ju vinka lite så släpper vi in politikerna om de möjligen kan ta sig inåt här.
Utmärkt. Då tar vi ett varv. Jag tänker så här. Vill du komma in i jag kommer in i gemenskapen. Ja, men är det inte så? Jag bara känner att Patrik, ja precis, tack snälla. Jag sitter här så att kameran vet vad jag är. Mm. Ja. Så här, Patrik, när du lyssnar nu, är det någonting som du reagerar över? För att det finns så samlat mycket kompetens i den här panelen. Mm. Och jag förstår att ni samarbetar. Mm. Vad är det som du tar med dig från detta? För att det finns ju uppenbarligen en stark drivkraft att komma till rätta med detta samhällsproblem som det faktiskt är. Ja, och det är ju tacksamt att viljan finns, absolut. Det är något grundläggande. Och som ni är inne på här så är ju det är jättesvårt att fånga de här nätverken. De är väldigt duktiga, de är väldigt proffsiga. Och tidsaspekten är ju väldigt viktig som vi är inne på och när de här brotten sker. Finns det några upparbetade kanaler idag från PKC där bilstölden anmäls till gränsen, till Litauen, till Polen för att förhindra att godset förs utomlands? Alltså nu kan jag prata om den enhet jag jobbar på. Vi jobbar ju mot just internationella brottsnätverk och där just de står bakom ungefär 90% av alla bilbrotten som sker. Vi följer det som händer i vår region. Jag står ju för Region Stockholm och vi tittar dagligen på alla anmälningar som kommer in som gäller det här för att snabbt fånga upp. Men det görs nog inte överallt i våra regioner utan man har nog löst det på lite olika sätt via olika brottssamordningar och sånt. Men man behöver följa det noga, man behöver titta på varje anmälan som kommer in för att också kunna fånga upp ifall det finns något vittne, ifall det finns någonting som gör att man faktiskt kan gå vidare. För vi vet ju att de är effektiva, de är ju bara här för att göra en sak och de stannar en väldigt kort period. Så att vi behöver ju verkligen vara med. Men där vet vi också att vi får väldigt mycket information från larmtjänst till exempel som vi jobbar väldigt tätt med. Där de också försöker fånga upp det här. En annan fråga, för du beskrev väldigt bra Patrik att det är som en teknisk kapprustning eller man ska säga att när tekniken och larm och försök att hantera det här utvecklas så är de väldigt snabba på. Mats, skulle du kunna säga någonting om hur gör ni för att liksom battla den här teknikfighten ni är i? Ja, det är ju tack och lov inte jag som gör det, men mina duktiga medarbetare gör ju väldigt mycket analyser för att förstå hur det går, man går tillväga. Men det är ju så att de är ju efterfrågestyrda, de här organisationerna. Så att de vet ju vad är det för fordon som efterfrågas. Och då är det, som vi sa, Polen, Litauen, men sen först de ju längre österut. Det är Ryssland och kanske ända bort till Kina som en del av de här delarna går. Så man vet vad det man vill ha. Så man tänker först ut, det är den här typen av modell som vi vill ha. Och sen kommer nästa fråga, hur ska man då kunna stjäla den? Och då har de ju typ ingenjörer antar jag, som räknar ut att jaha, den här svagheten är det som gäller för den här modellen. Men för den här modellen kanske man inte har hittat en elektronisk svaghet. Ja, då måste man kanske komma över nyckeln istället. Men de är otroligt professionella. Ni nickar. Nu är du lite bakom mig. Det kommer inte tittarna tycka om. Ja, de ser mig. Ja, men jag tänker så här då. Nu tappade vi möjligheten till att få in politikerna. Men vi kommer ju inte, det här är ju en start av någonting. Och jag tänker att kommunikationen kommer fortsätta. Är det rimligt att säga att ni allihopa verkar överens om att de förslagen som läggs fram i rapporten ändå är rimliga? Jag kräver inte att ni skriver under dem. Men är det så vi ska uppfatta dem? Ja, vi kör Monica, kör vi. Ja, men jag tycker det. Alltså det är ju mycket av de här förslagen som vi också har försökt trycka på. Med lite andra ord kanske och så. Men vi hade ju ett regeringsuppdrag som pågick under 2 år.
där vi hade fått i uppdrag att vi ska bli bättre på att bekämpa internationella brottsnätverk där både polis, tull och kust var med. Och där i den rapporten så är ju många av de här förslagen faktiskt med där man pratar om just den här problematiken. Man ser dem som enskilda brott många gånger. Det gör att det är ett lågt straffvärde. Vi har inte då de verktygen som behövs för att kanske kunna eftersöka vem det är som ligger bakom brotten och så. Så att det är svårt för rättsvårdande myndigheter att liksom se den här serien och den här organisationen bakom. Utan det blir oftast ett brott man ser. Så att ja. Men är det så enkelt så att en del skulle lösas med ett nytag i statistiken? Både ja och nej kanske, men det är ju så att polismyndigheten idag är indelad i 7 regioner. Och alla regioner är i sig självförsörjande då. Och man ser ju på just den här brotten då, som du pratade lite grann om mängdbrott. Jag tycker inte om det ordet kan jag säga, så att säga, men det är en annan femma. Men så att man ser det på lite olika sätt och man arbetar på lite olika sätt. En del regioner har ju nu börjat satsa på att man har en speciell på sin brottssamordning i regionen som är fordonsansvarig, som tittar på alla de här brotten för att kunna på ett enkelt snabbt sätt kunna göra en snabb analys och se att, för det ser man ganska väl när man bara tittar på de här brotten, att okej, nu har de här rest in och nu händer brotterna här nere, och då kan man ju lägga ihop lite grann 1 + 1 = 2 så att säga, så man förstår var de är någonstans, så man ser när de flyttar på sig också geografiskt då, när man följer de här brotten då. Så att ja, de är kluriga är de faktiskt. Men så att vi tror ju att man kommer att fortsätta och vidareutveckla just den här delen på brottssamordningarna, och då kommer jag tro att det kunna bli också typ väldigt stor hjälp att kunna snabbare kunna agera när man får en hel sin syn i regionen så att säga vad på brotten sker. Håller ni med om det? Det känns så här, jag vill också säga, det är okej i panelen om man inte håller med varandra. Ja, det funkar. Vi är alla vuxna. Ja. Jag håller med, det gör jag absolut. Men jag skulle säga, jag skulle sätta det i lite perspektiv. Jag tycker att jag är luttrad, har jag sagt. Jag har varit 2 gånger i riksdagen och pratat om det här under de senaste 10 åren. Och då har jag haft företrädare från alla de politiska partierna som har suttit och lyssnat, och så har de sagt att ja, men det här är ju inte klokt, någonting måste vi göra. Ja, alla partierna från ena sidan till den andra, alla, och ändå har det på 12 år som jag har varit här inte hänt egentligen någonting, nästan ingenting. Och samtidigt, och då blir man ju lite bekymrad, samtidigt så är det ju så att den här brottsligheten egentligen, om man verkligen ville komma åt den, så är den ganska lätt att komma åt, därför att det är en tydlig logistikkedja. Och det är ganska enkelt att höja trösklarna för dem så att de åker någon annanstans. Det ser man länder som har gjort, och då har de åkt någon annanstans. Och därför så har jag sagt hela tiden, om man verkligen vill komma till rätta med det här, förutom de lagstiftningsändringar som vi pratar om, tillskjut resurser om 50 personer på polisen. Polisen är jätteduktiga. Jag vet, vi har jobbat jättenära er. När ni verkligen satsar, då blir det verkstad. Men ni behöver 50 personer som får ägna sig åt det här långsiktigt och över tid. Då kommer vi att klara av det här. Det är inte ett större problem. Men ändå händer ingenting. Ja, men vi har fått in några frågor också. Det haltar lite, för att vi skulle verkligen vilja prata med politiken i detta. Men jag har annat att göra, och förhinder är väl ordet vi söker. Men vi har fått in några frågor. Bland annat Andreas Hörberg frågar, varför har man inte kriminaliserat utförsel? Vad är argumenten? Och det är ju egentligen en fråga till politiken. Och ja, så här, jag har ju lämnat politiken, så att det här är ju helt fantastiskt skönt att slippa svara på den frågan. Det verkar ju udda, och särskilt när Mats beskriver det du gör. Patrik, vet du någonting om varför det inte är kriminaliserat? Annars får vi ta den frågan och skicka till politiken. Ja, det tycker jag vi ska göra. Absolut, den är bättre lämpad där. Ja, men utmärkt. Rolf Borgare undrar, vad gör bilbranschen själva för att förhindra att bilarna kan stjälas på detta sätt? Det är lite kopplat till det här med teknikfrågan. Vad gör de? Det är någon av er två som får svara på det. Jag kan väl börja då, och bilbranschen har ju vaknat och har infört en hel del åtgärder för att försvåra för de här nätverken. Det har de gjort.
Framförallt de bilmodeller som har varit utsatt historiskt de senaste 10 åren har ju kommit längre i sin hantering av problemet och infört lite mer åtgärder kring att försvåra stölderna. Men det räcker ju inte. Nej. Mats, vad säger du? En väldigt viktig sak som vi har jobbat med, inte minst försäkringsbranschen och IF har ju varit väldigt framgångsrika där, det är ju märkning. För att det är ju så att det är ju inte olagligt att åka omkring med 50 bilrattar eller 700 katalysatorer och så säger man bara att ja, de har jag köpt på skroten och de ska jag sälja till ett smältverk. Det är ju helt lagligt, det är ju inget problem. Du måste ju kunna påvisa och koppla dem till en stöld och det kan du ju bara göra om det finns en märkning. Och då måste det märkas. Katalysatorer har inget registreringsnummer av något slag. Och det är ju en sak som man nu börjar arbeta med. Men då måste du ju ha sånt här märk-DNA som är värmebeständigt och så vidare. Så det är ju inte, det snyter du inte ur näsan. Men det där är man ju på gång. Ja men utmärkt. Då hoppas vi att Rolf är nöjd med det svaret. Det händer saker. Det är inget man snyter ur näsan. Men det ska märkas. Då ska vi se. Har vi fler sådana frågor? Nej, det har vi inte. Men jag tänker så här, vi hade en av åtgärderna här var ju att det är ganska lätt att få ut uppgifter om bilar och bilägare. Är det här någonting som ni funderar en del på när det gäller IF? Att det är så enkelt att få ut de här uppgifterna? Ibland blir man väldigt förvånad över hur de har kunnat hitta en lyxbil till ett stort värde mitt ute i skogen och kunna så att säga, ja, lokalisera den. Mitt i skogen. Och, ja, precis. Ja. Och den skäls. Hur hittar de den? Vi vet inte facit på den frågan. Alltså. Vi misstänker kanske att via det öppna samhället vi har, de öppna registerna, att man kan få för fram adresserna på det viset. Vad säger polisen? Har ni någon... Så här, Sverige är ju ett väldigt öppet land med mycket information. Och ser ni det som en utmaning när det gäller att möta de här väldigt proffsiga tjuvarna? Jag kan tänka mig att de kanske använder sig av sociala medier, sitter och skannar där och tittar precis som många andra människor gör. Så att säga. Och folk vill ju oftast lägga ut en fin bil på en, man har en ny fin bil så att säga. Sen får vi också ha i åtanke att de här som kommer in i landet och gör de här vissa brotten, de har också ett nätverk, eller den som är organisatör, han har oftast ett nätverk också i landet så att säga, som kan vara behjälplig med information och ordna kontakter och så vidare. Så det kan också gå den vägen att de får reda på var en bil befinner sig någonstans. Och sen framförallt så är det ju så här också att de gör ju inget annat på dagarna än att åka runt och titta. Det är deras jobb, så de åker ju gata upp och gata ner så att säga. Och sen så ser de ut sina objekt och så återvänder de när det är mörktid och gör sina brott så att säga. Så att det är nog många vägar de går. Det har vi ju sett i vissa fall, så har vi ju hittat någon form av typ beställningslista där det står vilken gata de kan hitta, vilken bilsort och så. Så att det är oftast ordnat innan de kommer. För de är kanske bara här 10 dagar och då ska de hinna x antal bilar eller vad det nu kan vara de är ute efter. Då behöver de den informationen innan. Ja, hörni. Jag tänker så här, nu har vi lärt oss, eller ni kunde redan allt, men vi som har tittat, vi har lärt oss en hel del om hur det ser ut, storleken på problemet. Vi har också konstruktiva lösningar. Av regeringstekniska skäl så har vi inte kunnat prata med politiken nu, men jag uppfattar det som att det här är ett samtal som fortsätter, och det vi hoppas på är ju att den här bilbrottsbarometern också kan vara en god sammanställning som gör det enkelt att förstå omfattningen och utmaningen. Så då tänker jag så här, vi kommer ju skicka länken sen till politiken. Så vad är era medskick som ni skulle vilja liksom, en till två meningar ungefär? Vi börjar med dig Patrik. Sluta utreda och gör verkstad av det de lovar så att säga. Det är väl min önskan. Ja, man får alltså önska fritt, sen är det. Ja. Vi har högt i tak här i panelen. Vad säger Mats?
Det är en sak att de här internationella brottsnätverken orsakar kostnader då för kanske 1,5–2 miljarder kronor. Men det är inte det värsta. Det värsta är ju den, ska vi säga, otrygghet och vad det orsakar för tilliten i samhället. Det är ett mycket, mycket, mycket större problem, och det tror jag att politikerna har kraftigt underskattat. Underskattar folks frustration och irritation. Och då får man ta tag i det. Mm. Monica. Vi ser ju, precis som Mats var inne på tidigare, att de är ju både flexibla och anpassningsbara beroende på hur vi jobbar. De ändrar sig lätt. Men vi ser ju också att de är lika störningskänsliga. Så att när vi väl gör och agerar och kanske får till bra straff eller vi jobbar aktivt, då ser vi också att de flyttar på sig. Så att det är verkligen så att vi kan bli av med problemet, eller i alla fall en väldigt stor del, om vi jobbar aktivt mot det. Utmärkt. Varsågod, Inga-Lill. Ja, nej men vad jag skulle önska egentligen, det var väl det att man ser lite grann, som jag har varit inne på, med problematiken just det här med de här internationella brottsnätverken som kommer hit. Dels som Mats sa, skapar ju otrygghet så att säga. Det är ju väldigt integritetskränkande att veta att någon person har varit inne på min tomt och stått på ytterdörren. Och det skapar en jätteosäkerhet. Som då också sen så att säga radierar i en massa pengar. Det är ju också så här att har man kommit in på den här kriminella vägen, så resulterar det kanske i annan brottslighet. Att man istället då börjar övergå till inbrott istället i fastigheter så att säga. Och då skapar det ännu mer otrygghet. Så att man tar de här brotten på allvar och ser lite längre sikt. Vad det kan hamna i slutändan med de här som de man tycker kanske lite enklare brotten. Det där är ju väldigt intressant, för en fråga till er, ja, till panelen faktiskt, det är så, vad vet vi egentligen om de här nätverken? Är det någonting mer de stjäl, eller är det superspecialiserat på bilar? Nej. De stjäl allt. Nej, ja, det kanske man de gör. Men vi har ju faktiskt haft nätverk, speciellt här i Stockholm har vi haft. Jag jobbade på gränspolisen tidigare i den gruppen där Monica är också. Och där hade vi ju så att säga folk som kom in och gjorde bildelsbrotten. Det var det huvudsakliga. Men sen så gjorde man även inbrott i fastigheter. Så att säga. För man får väl betalt för det brottet som man är hitskickad för. Sen gjorde man lite extra inkomst så att säga, och gjorde då inbrott i sommarstugor och så vidare. Va? Så vi kunde då hitta gods när vi väl grep dem till slut. Så att, nej, de gör inte bara ett brott. De gör fler. Och butiker, de tar aldrig med sig verktyg. Så man går oftast till butik och så stjäl man också verktygen där. Så att säga då. Det man behöver ha för att kunna göra sina brott. Där grips de. Där grips i ofta de stor grad. Så ja. Vi ser ju många gripna, men de är ju inte gripna för det huvudsakliga brottet de är här för att göra. Ni var rörande överens där i detta. Jag tänkte också att vi har 10 minuter, så att ni fick jobba hårt, panelen. Jag är väldigt imponerad av er. Så här, om vi då ska välja glädjen här och försöka tänka konstruktivt framåt. Vi har skarpa och tydliga förslag här. Vad skulle ni säga är det bästa som har hänt hittills då? Vi fick ju höra att lagen är en halvmesyr, den nya lagen, men att den finns kan möjligen vara någonting positivt. Så ni fundera här, för nu vill vi landa detta i någonting som är livsbejakande och lite mer positivt framåt. Vad skulle ni säga är det bästa som har hänt de senaste för 4-5 åren? Vi börjar med Patrik. Nej, det bästa som har hänt är nog att problemet har blivit uppmärksammat. Att det känns som att många har fått nog och att vi vill se åtgärder från högre upp i hierarkin, så att säga, de som bestämmer att nu får vi prioritera den här bilbrottsligheten och genomföra de åtgärderna som krävs. Så att det är där det ligger. Alla vill bli av, men vi är rörande överens här i panelen och vi som är närvarande att det är ett stort problem. Det är det. Och som vi är inne på, allmänheten går inte säker. Det är inte roligt att få påhälsningar av de här. Tyvärr. Mats, vad skulle du säga? Ja, jag håller helt med Patrik. Jag är ju ganska aktiv på sociala medier och där får jag oerhört mycket respons från tulltjänstemän, från kustbevakningen, från poliser också, som
vill göra. Alla, man är entusiastisk, man säger äntligen någon som pratar, vi vill verkligen, vi vill bidra. Vi vill ha verktygen, vi vill göra någonting åt det här. Det här problemet ska, går att komma och göra någonting åt. Så den entusiasmen och den, ska vi säga, jag tror att det är en jättebra grund för att vi ska kunna komma framåt. Bara vi får alla verktygen, inte vi, men myndigheterna får verktygen från regering och riksdag. Ja, men, och jag uppfattar ändå att det är lite grupparbete och att det kommer vara flera som behövs, eller hur? Absolut, och den information vi från Larmtjänst och från försäkringsbolagen, den kanaliserar vi jättemycket gärna ut till alla som vill i myndighetsvärlden. Och det tror jag uppskattas. Monica, vad säger du? Vad är det bästa hittills? Eller någonting bra i alla fall. Ja, ja. Nej, men bara det här att de hade ett regeringsuppdrag där de hade liksom uppmärksammat det här och att det var ett pågående projekt i 2 år där man faktiskt prövade lite olika metoder och sånt. Det säger ju ändå en vilja även från politiken, så att säga. Så det tycker jag är jättebra att det liksom kommer upp. Sen är det ju fantastiskt roligt att jobba mot den här problematiken, för att det blir ju väldigt uppskattat när vi väl griper någon. Det blir uppmärksammat från medborgarna och ringa en målsägare och säger, vet du vad, jag har hittat din båtmotor eller din... Alltså det är ju, de blir ju väldigt tacksamma. Och sen är det också så att det inte bara hejar upp ifrån vårt land, utan det är ju övriga Västeuropa som dessutom säger way när vi har gripit en liga, för att de är i de andra länderna också. Så det här internationella samarbetet som vi har det är väldigt uppskattat. Och vi ser ju också när vi väl har gripit några, då är de redan dömda i ett x antal länder där de har gjort precis samma sak. Så att det här är inte ett Sverigeproblem, utan det är ett europeiskt problem. Och sen kanske man väljer de länder där man riskerar att upptäckas minst och där det ger mest pengar förstås. Men vi är ändå... Europa har sina fördelar med det samarbetet vi har, men också den här rörligheten ställer ju till dig. Men vi har ju verkligen ett bra samarbete, tycker jag är jättekul. Är Sverige väldigt aktivt i det här internationella samarbetet mellan polismyndigheter eller mellan länder? Ja, ja. Väldigt aktiva. Mm. Ja, absolut. Vad skulle du säga, Inga-Lill, är det en bra sak som har hänt den senaste tiden? Nu har vi fått några olika delar här. Två saker skulle jag vilja säga. Jag började ju komma in det här 2015 då när man så att säga, hade upptäckt att det var in en gruppering ifrån ett grannland. Skillnaden från då 2015 tills idag 2021 så kan jag tycka så här att dels så har vi ju ett jättebra samverkan idag som vi inte hade då, så att säga. För myndigheten var ju ny också eftersom vi hade en omorganisation, så att säga. Va? Så att det var, allting var ju helt nytt då. Men under de här åren så har vi byggt upp samverkan med externa partners, och den är jätteviktig, för vi fixar ju inte själva det här inom polisen att försöka komma till rätta med det här, utan med gemensamma krafter tror jag så kommer vi ju komma betydligt längre. Och sen framförallt också så har vi tydliggjort det här med internationella brottsnätverk och så att säga, att utredningar utav den här brottsligheten, seriebrott, kan vara väldigt rolig inom våra egna led. Vi har väckt upp våra egna kollegor som har fått en annan liten syn på att okej, det här är inget mängdbrott. Det är därför jag inte tycker om mängdbrott, utan det är seriebrott, det är det, så att säga. Att det faktiskt är roligt att jobba med seriebrott, att man får lägga lite pussel och så vidare. Och du får den här kontakten med samverkan, du får också den internationella kontakten. Så att det kan jag se som två stycken stora bitar som jag tycker har utvecklats väldigt mycket och som är roligt. Men jag tror att det kan utvecklas ännu mer, så att säga. Absolut. Men vi är en bra bit på vägen, har vi kommit. Jag har rasat in en fråga här precis i slutet. Ni trodde ni var säkra, men nej. Då är frågan så här. Vem är det som kan lösa problemet? Är det politikerna, polisen eller tullen? Nu, så här, eftersom Monica har stått i mitten här nu så får du börja därefter, Mats. Ja, det är politiken som behöver förstå att det här är ett jätteproblem. Vi hinner inte med de resurser vi har, och inte tullen heller, inte polisen, för att komma till rätta fullt ut med den här. Alltså det är klart att de sitter ju på pengarna, de sitter på resurs och så där. Sen kan vi ju prioritera olika inom våra myndigheter förstås. Men med den grova brottslighet vi har här och nu så får man ju kämpa sig blå för att inte köras över, med all rätt, det är klart. Men det är verkligen en utmaning.
Så politikerna har ju det största ansvaret. Och sen kan jag tycka att tull och polis ska jobba mycket, mycket tätare. Då har vi de befogenheter vi behöver egentligen, om vi liksom gör det som en stående arbetsgrupp. Ja, men utmärkt. Nu nickas det i panelen. Mats, vad säger du? Nej, men det är klart att det är politikerna ytterst som måste i någon form av regleringsbrev till de berörda myndigheterna. Dels måste man tillskjuta tillräckligt med resurser så att de har dem, men också tydligt instruera dem att det här är en brottslighet som ska prioriteras och ni ska samverka, för då har man grunden. Sen är det ju inte någon enskild aktör som kan lösa det här problemet självständigt, utan det är ju alla gemensamt, alla myndigheterna, men också vi från privata sektorn och de brottsförebyggande åtgärder som vidtas i försäkringsbransch och från tillverkare och andra. Mm. Patrik? Ja, det är inte så mycket att tillägga, utan vi är rörande överens. Det är så tråkigt är det. Men det är väl kanske inte tråkigt utan starkt, skulle vi kunna säga. Inga-Lill? Nej, jag har inte heller så mycket att tillägga, men jag vill bara liksom slå ett slag för kustbevakningen också, för att vi inte glömmer bort dem, för att de är också med på den här biten när det gäller internationella brottsnätverk och motarbeta. Så att kusten och tullen och polisen. Men nu har ni verkligen vaknat till här. Nu har vi fått en ny fråga som är så här. Hur stor andel, vi klarar det här gruppen, hur stor andel av bil- och bildelsstölderna begås av internationella brottssyndikat? Och hur säkra är ni på att de, det är egentligen en fråga till Inga-Lill och Monica, hur säkra är ni på att de här brotten är kopplade till organiserad brottslighet? Börjar vi med bildelar, man rattar, GPS? Vi börjar där tycker jag. Ja, manöverenheter etc. så är vi väldigt säkra på att det är organiserat ifrån internationella brottsnätverk, om jag säger så. Katalysatorstölderna, de vill jag nog kalla för seriebrott, så att där är, det kan inte säga några siffror sådär faktiskt. Och likaså när det gäller, och det tror jag de andra håller på med också, när det gäller helbildstölderna så är vi ju tämligen säkra, eftersom det är väldigt, väldigt liten andel som vi anträffar i Sverige. Så att säga. Det måste man ju skilja på. Det är ju väldigt många bilar som alltså 80% av alla bilar som stjäls någon gång anträffas ju. Det är ju okynnesstölder av olika slag. Men det är inte de som är intressanta. Vi pratar om bilarna som försvinner. Och de försvinner ju utomlands per definition, för att det är väldigt få som omidentifieras och återregistreras i Sverige. Så att de försvinner utomlands. Särskilt de exklusiva modellerna. Nu tittar jag på min kollega där borta. Nu är det inga fler frågor, va? Nej. Så här, är det så att ni har avancerade frågor, ni har ställt dem i chatten och så vidare, så ser vi till att ni får någon slags svar på detta. Då ska jag passa på att tacka. Vi ska tacka If som har ordnat det här och gjort oss klokare, lite mer luttrade, men vi har lärt oss mycket och vi har lärt oss att det heter seriebrott och inget annat. Jaha. Folkbildning som vi jobbar med. Och jag vill tacka panelen för att ni generöst delar med er av er kunskap och ert engagemang. Det är betryggande och fint att veta att ni arbetar med de här frågorna. Jag vill tacka Patrik som gjorde dragningen. Och Patrik, kliv ett steg in, för du har simmat ur bild. Så. Och sen så ska vi också berätta att den här rapporten kommer skickas ut tillsammans med länken till seminariet. Och jag tror att den ligger på IFS hemsida dessutom på rimligt ställe. Jajamän, det gör den. Då vill jag tacka för ert intresse och ert engagemang med frågorna. Det har varit riktigt roligt att få moderera det här. Tack för mig, Sofia Arkelsten heter jag. Jag jobbar på Halvarsson och Halvarsson, och det har varit ett nöje att få moderera er. Tack så mycket.